tidigare i Stures liv. Där är någon där borta! Hallå! Nalle! Nalle, där är någon där borta! Rädda mig, jag är ensam på regeln. Jag är galen, jag har fått en nalle på mig. Var är jag någonstans? Just det, jag var inte på en ö. Jag jobbar ju som busschaufför. Hallå, fina staden. Har ni det bra idag? Stanna! Nej, Sture. Är det fortfarande en dröm? Stanna! Varför är du svartklädd för? Nej, nu blir Sture galen här. Sture äter konstig svamp, man tror. Jag hoppar in i bussen här i alla fall. Na-na-na, där är jag, farbror Sture, i sina unga dagar. När Sture var ung, mina pojkar och flickor, då jobbar han som busschaufför. Oj, oj, nu får ni flytta. Vi ska in, vi ska runt här tydligen. Så farbror Sture måste börja blinka här, att han ska till vänster. Åh, jag har alltid velat åka till bergen, till klippiga bergen där CB. Jag vill klippiga bergen. Åh, jag har alltid velat åka till ett zoo och titta på en ful ödla som har öronlappar. Det är någon som vill att Sture ska byta inriktning i livet, tror jag. Var inte rädda för Sture. Sture, bara ut och... Vad? Hallå där. Hallå där. Vill du åka i min buss? Kom in i bussen, käre. Käre gosse. Hallå. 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 Jävlar. Hallå. Hallå där. Är det du som... Vad fan? Är det du som har förstört den här stolpen här? Hallå där. Hoppa in i bussen! Det är gratis! Men ställer mig i vägen för idag. Hallå? Ignorera mig inte. Eller... Är det så att... Jag är ett spöke? Är det här ännu en feberdröm? Hallå där, unge man. Jag heter Sture... Pekar han verkligen finger åt mig? Jag heter Sture. Och... Han vill inte prata med mig. Sture vill kanske ha en ny bil. I födelsedagspresent. Sture fyller i år här snart. Oj, jag kunde bara gå igenom busken. Oj, det har blivit kö bakom Sture. Ingen fara. Sture ska flytta bussen. Jag ska flytta bussen. Jag ska flytta bussen. Jag ska flytta bussen. Jag ska flytta bussen. Tuta inte. Jag ska flytta bussen. Du har fin bil. Jag ska flytta bussen. Du har full bil. Jag ska flytta bussen. Alla är svartklädd. Är det ninjor? De vet efter att döda mig. Sture måste skydda sig. Undrar man över. Kör zigzag mellan bilarna. Ingen ska ta Sture. Snipern är på gång. Ingen träffar Sture. Och hans tuffa manöver. Nu ska Sture sätta sig i sin buss. Och sen ska stänga dörrarna. Och vi ska trycka av bromsen. Och sen ska Sture köra iväg. Hej då, dömma soptunnan. Hej då, stolpen. Vänster. Och så måste vi stanna. Perfekt, den stolpen hjälpte till så att vi stannade. Allt vill åka till klippiga bergen. Fan, 70 gränser. Måste köra 70. Måste köra 70. Inte under, inte över. Sture är vacker idag. Sture har rakat sig. Han är len och fin till jobbet. Nu ska vi stanna här på busshållplatsen. Varsågod och komma in. Church Street South. Hallå. Ja, en vanlig biljett, tack. En trip, regular. Print. Tackar, tackar. Han är kort här, ja det är bra. Ska vi dra då? Nu drar vi. Då sticker vi. Då ska vi trycka av den och den. Nu åker vi hörni. Nu ska vi åka. Är ni beredda? Nu kör vi. Hallå där, ska du med bussen eller? Jeez. Nu svänger vi. Åh, det gick bra. Ska du med bussen eller? Försed. Ska vi
försöker bara köra in här lite grann. Så här. Oj oj. Akta din bil. Akta lacken på min buss, hörru. Alla som vill komma ombord får göra det nu. Ni måste gå fram i bussen. Ja, men var inte så jävla otrevlig. En student. Tack så mycket. Då sticker vi iväg då. Sturebuss AB. Sture kör en buss. Nu hörde någon som plinga. Jag hörde det, så var det min fantasi. Min fantasi är konstig. Jag kör en buss. Här ska vi stanna. Oj då. Dumma människor. Skratta toppen. Sture hörru. Vem var det som skrattade Sture? Var det du som skrattade Sture? Sitter och spelar Pokémon. Har du fångat någon Pikachu än eller? En mataffär. Jag tror jag glömt att köpa ägg och mjölk. Kanske borde... Ursäkta mig gott folk, jag måste... Jag ska bara gå och titta här i affären ifall de har ägg och mjölk. Vänta ett tag så kommer jag snart. Jag kan se härifrån att de har ju varken ägg eller mjölk. Och det är ingen som jobbar här, det finns ingen kassa. Det finns inga... Alla hyllor är platta. Det är en fejkaffär! Det är sniper som försöker lura mig igen! Sture får zigzacka mellan bilarna igen för att lura alla. Sniper fångar inte Sture. Hallå där! Ska du åka buss eller? Ja, det är jag som är busschaufför nämligen. En helt främmande person för dig, men för mig är jag helt normal. Senior, en trip. Här får du. Är någon som är skadad eller? Hallå? Är någon som är skadad? Måste du köra iväg för mig din gamla tölp? Jag kommer inte loss! Nu ska vi ticka ut här. Oj, oj, nu kör vi. Sture måste skynda sig. Annars så blir de försenade och då blir Stures pappa arg. Stures pappa är Stures chef nämligen. Han är 637 år gammal. Och är högerhänt och gillar fotbollskvällar och tama hemmafruar. Fan, det tar jättelång tid här. Kör då för fan! Perfect timing, perfect stopping position. Stures pappa är stolt över Sture. Hör ni det? Stures pappa är stolt! Ursäkta mig sa jag. Stanna bilen! Den ninja igen! Okej, måste springa. Akta snipen. En gång när Sture var ung och körde busschaufför i sina unga dagar, då hade han en papegoja i baksätet. Och den skrek så förbannat. Så Sture blev väldigt, väldigt arg. Men han gav papegojan en cashewnöt och då blev den tyst ett tag. Det var min barndomshistoria. Jag vet inte hur den kom dit, men... Ja. Det är en annan historia. Nu är Sture tillbaka på kontoret. Och han måste ta sin slurk kaffe med mynt i här. Det ligger mynt i kaffet, men det gillar Sture. Sture har idag en mycket viktig uppgift att göra. Han ska köra denna vackra råttbuss. Åh, en sån härlig dag. De låg upplösta pixlarna vajar i vinden. Manfredo vinkar. Hej på dig. Hej då. Undrar om jag kan lämna dörren öppen. Vi gör det. Vi lämnar dörren öppen idag. Ska vi bara köra här. Manfredo får stänga. Han jobbar också här. One ticket please. Du ser sur ut. Ska du verkligen vara med på bussen här va? Alla ombord nu. Sätt dig ner ordentligt. Ta på säkerhetsbältet. Spelar ni alla Pokémon idag? Alla spelar Pokémon. Inte du. Torsdag. Du spelar inte det. Han fick reda torsdag för att han åker här med mig varje torsdag. Egentligen heter han Lars, men det är ingen som vet om det. Jag ska bara se så att ni går ombord ordentligt. Vad fan står det här och blinkar? Sluta blinka! Det är ninja! Du måste springa! Shit! Skynda! Men skynda in i bussen! Det är ninja här för fan, de försöker mörda mig! Nu ska vi se. Regular! En trip! Ta alla pengar i världen! Ta allt! Bara du skyndar in! Tack! Okej, okay, nu drar vi! Skit på den ninjan, du hinner aldrig fatt mig!
Jag är förföljd! Ninja förföljer mig! I en ambulans, vilken hemsk täckmantel! Ärskesvikt! Åh! Alltså! Ja, det där kände jag igen! Den där kände jag igen, jag måste hälsa! Britta! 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 Jag kör buss nu, Britta! Britta, jag kör... Jag är välbetald busschaufför, Britta. Jag kör varje dag här och... Den här rutten är min, så du vet. Du sitter bara på din jävla bänk varje dag. Se vad jag kommer till mig. Mitt liv är mycket bättre än ditt. Skit. Skitgumma. Nu har vi en rullstolsburen här på ingång. Så vi ska öppna här och sen ska vi dra ner... Alltså jag kanske måste gå ut och stå på rampen. Här! Varsågod min unge herre! Här får du åka upp med rampen. Jäklar vad fort du körde. Nu ska vi stoppa undan rampen så vi inte skrapar i någonting. Det var dumt om vi skulle kapa ben på våra kära människor i staden. Livet som en busschaufför är enkelt. Ingen kommer för sent när Sture kör på sitt jobb. Här jobbade Sture på ett kontor en gång. Han sorterade papper i röd och grön ordning. Pling, säger de. Nu vill vi stanna här. Och här kliar du på benet. Har du skabb? Hallå, där du får inte gå in här. Shit. Ninjan såg mig inte. Vilken tur jag hade. Du får inte gå in här. Okej då. Du får betala extra. Du då? Spelar du Pokémon? Vilken är din bästa Pokémon? Jag har Pinsir 1000 Combat Power. Tut. Sture ska fram här nu. Sture måste fram. Och så måste du ha den där jävla rampen också. Alltså fy fan. Nej, jag höll på. Vänta ett tag, jävlar. Ta den här du. Hej då. Ha det bra. Åk vidare nu. Var ska du någonstans? Ska vi gå och köpa glass? Varför förföljer du den här mannen för? Ska vi gå och köpa glass nu? Okej, nu går vi och köper glass. Min favoritglass är Trocadero. Vad är din glass? Det är en läsk. Nu kör vi. Bor du här? Vilket fint hus du har. Nej, här bor inte. Vilken är din favoritglass? Pistagenöt. Pistagenöt? Jaha. Oj, det är kö bakom Stures buss. Jag hinner inte köpa glass tyvärr. Vi ses i vanhet idag. Det har varit en bra dag för Sture. Han känner sig nöjd med dagen. Han ser bra ut. Han är renrakad. Och han har inte blivit dödad idag heller. En mycket angenäm dag för Sture.